Jöns Andersson föddes i Brönnesta 1860 och var äldst i en syskonskara om fyra. Kanske var det förutbestämt att Jöns skulle bli järnvägare. Hans far var anställd vid järnvägen redan 1860 och måste ha varit en av de riktiga pionjärerna. Södra stambanan byggdes som bekant mellan 1856 och 1864. Som nioåring flyttade Jöns med familjen till Nässjö eftersom hans far då blivit anställd där. 1887 började Jöns sin bana som lokförare, då på hör hörby järnväg och tre år senare fick han anställning vid Vittsjö-Hässleholms järnväg. Ytterligare två år senare fick han uppdraget att köra det första tåget som kom in till Markadyts station vid invigningen 1892, samma år som hans dotter Ebba föddes. Han och hans bror Kerstin samt dottern flyttade upp från Vittsjö troligen i november 1893 då de hyrde in sig på Markaryds gästgivargård. 1901 bosatte de sig på Kungsgatan 2. Järnvägschefen Carl Hising hade tydligen stort förtroende för Jöns Andersson. När Carl 1899 blivit trafikchef, baningenjör och maskiningenjör på Markaryd-Veinge järnväg befordrade han Jöns till lokmästare. Men Jöns trivdes tydligen inte så bra som lokmästare. 1908 bad han faktiskt om att få tillbaka sin gamla tjänst, men Jöns blev på något sätt övertalad att bli kvar till han i pension. När kung Gustav V skulle åka tåg från Hässleholm till Majenfors för att inviga Sydsvenska Kraftaktiebolagets kraftverk i Lagan i september 1910 fick Jöns i uppdrag att köra loket. Samma år flyttade familjen till allegatan 8, där Jöns byggt sig ett hus. Det var bland annat Jöns och några av hans framsynta kamrater som såg till att vi fick elektricitet till byn. 1911 var han med och startade Markaryds Elektriska Aktiebolag, där han satt i styrelsen. Jöns var även med och bildade Markaryds Bibliotek. Jöns avled den 25 november 1926.